Hej och välkomna till kursintroduktionen till Configuration Management for DevOps, kurskod 2DV514. Vi hade tänkt att köra den här kursintroduktionen, både Jakob och jag, och köra den live. Men på grund av, och som ni kanske har sett i vårt flöde, både på Slack och på kursansidan, så har Jakob varit tvungen att stanna hemma med sjukt barn. Så att jag spelar in den här på mitt kontor och ska försöka göra det så gott jag kan och försöka presentera den här kursen. Vad som ingår, vad vi förväntar oss av er, vad vi ska göra helt enkelt. Det kommer inte vara så här i fortsättningen, utan vi kommer köra live föreläsningar. Om än så kommer vi spela in dem i studion, eftersom vi nästan uteslutande har distansstudenter på den här kursen. Men ni kommer ha möjlighet att följa dem live, ställa frågor via Slack och sådana saker. Vi kommer köra dem tillsammans, både Jakob och jag. Alltså göra, sitta två stycken. Så den här veckan är lite speciell. Vi har kursintroduktionen kör jag så här. Samt att ni har egentligen den första delen som ligger här, som heter Definitions, där vi faktiskt har tagit en inspelning från förra året där vi båda sitter med. Vi tyckte, i och med att vi inte har förändrat materialet, så tyckte vi att det var bättre att vi kör den gamla där vi båda sitter och diskuterar, istället för att jag ensam spelar in samma sak och kanske inte får den diskussionen på samma sätt. Men var medvetna om då att den är inspelad som förra året, men det ska inte, vi hade inte tänkt att göra några större förändringar i den. Så den tillhör egentligen den här veckan, och någonting som när ni har tittat på den här introduktionen ni bör kolla igenom och följa de läsanvisningar och sånt som finns där för att komma igång i kursen. Men vad handlar den här kursen om då? Vi ska gå igenom kursplanen, tänkte jag. Kursmålen vi har. Vad det är vi ska göra i kursen, hur den är upplagd och ja, helt enkelt de praktiska sakerna i kursen. Jag ska också gå igenom föregående års kursutvärdering. Det här är andra gången den här kursen körs, så det fanns såklart lite förbättringar som vi blev påpekade som vi ska göra från föregående år. Jag ska försöka gå igenom den kursutvärderingen med er och se vad fjolårets studenter tyckte och vad vi tar till oss för kritik därifrån. Men jag tror vi börjar som vi brukar med att titta på kursplanen. Det här är alltså en kurs som går för tredjeårsstudenter. Den har en tvåa framför sig, så det är fortfarande på grundnivå, men det är en fördjupningskurs. Vilket innebär att vi kommer naturligtvis ställa lite högre krav på er egen förmåga att ta reda på information, lösa uppgifter, och att den har en del förkunskapskrav. Förkunskapskraven är minst 60 HP i datavetenskap, samt att man har läst kursen 1DV032, alltså systemadministration 2 eller motsvarande. Det är de kraven vi har för att man ska få läsa den här kursen helt enkelt och ansöka om att få gå den. Och de förkunskapskraven som man behöver för att kunna gå den och kunna slutföra den. Tittar vi på egentligen som är det viktigaste, alltså målen. Det är egentligen vårt kontrakt till er, vad det är ni ska kunna lära er i den här kursen. Så har vi egentligen fem punkter, också de fem punkterna vi kommer examinera genom kursens gång. Om vi tittar på dem en och en. Vi ska jämföra och utvärdera olika plattformar för serverkonfigurationshantering. Det är egentligen första examinationsuppgiften ni ska göra, som kommer bli en liten skriven rapport. Där ni helt enkelt ska jämföra olika sådana här verktyg eller plattformar, som vi har valt att kalla det här. Där man kan specificera upp hur serverkonfiguration ska se på ett mer kodlikt sätt. Ni kanske är mer vana vid att man installerar en server, man går in och petar hit och dit. Det är egentligen ett anti-pattern som vi ska gå ifrån, utan vi vill få det här så automatiserat som möjligt. Vi ska titta på, eller ni ska få titta på populära verktyg som, och då göra en jämförelse mellan
Puppet, Ansibel, Chef som kanske är de största av de här olika verktygen. Och helt enkelt förkovra er lite i dem, göra en utvärdering mellan dem, se på de olika skillnaderna. Sen i själva projektet som kommer i slutet av kursen så koncentrerar man sig på ett av de här verktygen och fördjupar sig mer i det för att lösa uppgiften och lära sig hantera det. Det är också kursmål 2 där, generera automatisk serverkonfigurering. Det ingår ju lite i den. Det blir alltså den mer praktiska delen kring det. Beskriva komponenterna i en serverinfrastruktur. Det kommer genomsyra hela kursen. Vi kommer prata om olika delar. Vi kommer prata om olika komponenter som kan finnas i sådana här infrastrukturer. Skapa monitorering för övervakning i en driftsmiljö. Monitorering är ett väldigt stort ämne och det ska försöka genomsyra mångt och mycket. Samtidigt så kanske inte det är jättelätt att ta till sig och få in i alla praktiska övningar. Vi ska dock ha en föreläsning om det och titta lite på de olika delar som finns och de olika verktyg som finns för monitorering. Sista punkten är egentligen någonting som kommer i den här första föreläsningen, även om det är kursmål 5. Vi kommer dock examinera det på den slutliga muntliga examinationen som vi ska ha. Jag återkommer till den. Men vi ska helt enkelt prata om det här begreppet DevOps som kanske är någonting som genomsyrar hela utbildningen i mångt och mycket. Vad betyder det? Vad har det för historia? Vad innebär det? Hur pratar man med folk om det? Vad finns det för definitioner och sådana saker? Det är ett svårt begrepp att lära ut i laborationer och sådana saker i och med att det handlar mycket om kultur och kommunikation mellan människor och hur organisationer är uppbyggda. Men det är ändå ett begrepp ni ska känna till och känna er trygga med och veta vad man menar med det på ett djupare plan. Så det är de kursmålen vi har. Sen kan ni läsa vidare med innehåll och sådana saker. Men det är alltså de här grejerna vi kommer examinera er på i den här kursen. Examination, ja. Vi kommer ha 2 stycken provmoment. Vi kommer ha en första som är en inlämningsrapport. Där vi examinerar er med U eller G. Nu ska man ju veta då att även om man får U eller G i LAD också kommer ju vi göra anteckningar om att det kan finnas G- och G+ och sådana saker som kanske är vår inofficiella gradering av det som kan då påverka kanske slutbetyget i kursen. Så i den så kommer vi examinera mål 1, 3 och 5. I den sista examinationen eller examinationsuppgift 2 där vi egentligen examinerar alla mål. Så kommer vi ha en individuell muntlig examination. Alltså en munta, det är ni vana med från tidigare kurser. I det här fallet så kommer den röra hela kursen. Egentligen de föreläsningar vi har haft, det material som varit med. Så det är ju någonting man får ta med sig, att man inte väntar sista dagen och börjar plugga på, för då kommer man inte klara den. Samtidigt så gör ni ett grupparbete. Vi kommer kanske ställa lite frågor kring det också. Där ni helt enkelt får en uppgift att lösa tillsammans i grupp som rör de här olika teknikerna och teorierna vi tar upp. Det provmomentet kommer examineras med betygsskalan ATF. Och vi kommer ju då kombinera hur du har skött din del i grupparbetet, hur väl du har arbetat där, plus din prestation på den muntliga examinationen. Annars är det väl sånt som brukar stå. Det står kurslitteratur också i den här. Den finns naturligtvis på kursansidan, så det är bara att kolla upp den och ställa om ni har några frågor kring den. Men det var väl de viktigaste sakerna kring själva kursplanen. Fortsätter vi. Ni känner ju en kurs så ni hittar ett schema. Ni hittar Slack-kanalen. Använd Slack för att kommunicera med oss. Är det saker som ni inte vill dela i Slack-kanalen, så har vi vår mailadress som är kurskoden@lnu.se.
Är det någonting som kanske är mer personligt eller rör kursen, så är det Jakob som är kursansvarig, så det är honom ni vänder er till. Det kan ju vara någonting av privat. Kursmailen kommer både Jakob och jag ha tillgång till, men det kan ju vara något annat privat som kanske rör kursen eller så är det Jakob som är kursansvarig. Vi har gjort en preliminär planering som ger en liten hint om, eller vi, det är Jakob som har gjort, som ger en liten hint om hur vi tänker oss de här veckorna. Det är ju bara 9 veckor vi har att gå på nu på grund av vårt lilla underliga system eller uppdelning av hur våra läsperioder ser ut. Men tittar vi här så ser vi egentligen att den här veckan så är det den här kursintroduktionen. Vi har den förinspelade lektionen som ni ska ta del av. Ni har fått visst studiematerial läsa i boken. Den kan jag lika gärna presentera nu. Den hade jag inte förberett här, men vi har valt en klassiker i de här ämnena som heter Infrastructure as Code av Keith Morris. Det är många som hänvisar till den här. Dock ska man komma ihåg att det här är liksom ingen tutorial i hur du använder Ansible. Det är inte mycket tekniskt prat, utan den är mer på en högre teoretisk nivå. Saker som man bör tänka på utan att gå in i vilken teknik man använder. Och det är lite så det är. Det händer mycket i de olika teknikerna. Det skulle vara ganska korkat faktiskt att ha en kurs i det eller det. Den tekniken, för de förändras så mycket, det kommer nya hela tiden. Det här området är ganska nytt och det händer väldigt mycket, utan vi väljer istället att fokusera då, vilket man gör också på den här, när vi kommer upp i den här nivån på kurser, kanske på det lite mer övergripande och det lite till viss del teoretiska, även om ni såklart även ska få en praktisk del i den här kursen. Men den bör ni skaffa, vi kommer utgå mycket från den här boken. Vi kommer ju, när vi gör vår muntliga examination, kommer vi ju ta frågor härifrån också. Så det kommer vara ett visst studiematerial. I de fall det finns så länkar vi till vissa artiklar och så också. Och vad man skulle kunna göra den här veckan också när vi har fått ordning på det lite är att faktiskt börja jobba med den uppgiften som är i första examinationen. Ni ser att vi har inte deadline förrän den 28 september, men det här är en uppgift som kommer kräva lite av att ni faktiskt gör lite arbete och tar reda på, så börja inte med den för sent. Den är fortfarande gråmarkerad, den är inte riktigt färdig, vi ska skriva lite till, men här, den ger en ganska stor uppfattning om vad vi ska göra. Ni ska helt enkelt undersöka 3 stycken olika sådana här configuration management tools. Den här punktlistan kommer kanske ändras lite, men det är lite det uppgiften handlar om. Vi hoppas att få bort gråmarkeringen så fort som möjligt. Att det är gråmarkerat betyder ju att det ligger där, men det är inte riktigt klart för publiceringen. Vi väljer ju med att vara ganska öppna med allt vi gör, så då väljer vi att gråmarkera ut det så länge. Men ja, man kan ju som sagt börja med att börja läsa på de här olika. Det kommer ingå i uppgiften, så det kan ju vara en bra start i alla fall. Sen följer det så här, vi ligger väl på en lektion i veckan. Nu är det planerat de här olika. Det kan tillkomma vissa föreläsningar. Vi hoppas också att kunna få in 1 eller 2, eller förhoppningsvis fler, gästföreläsningar i det här ämnet. Eller i den här kursen som kommer tillkomma. Så vi har inte planerat in alla föreläsningar än, utan det kan tillkomma några i det här. Ja, jag tror inte jag går igenom det här så mycket. Det kommer finnas handledning när vi går in i projektfasen som kommer vara schemalagd. Ni vet att ni får tag på oss via Slack eller på annat sätt där vi försöker svara på frågor så fort vi bara kan. Vi har sen när vi kör igång har vi vår livekanal där, det är inga konstigheter, och då kommer föreläsningarna att fyllas på här. Som sagt, titta igenom den här definitions den här veckan eller direkt efter den här föreläsningen kanske.
Och examinationen kommer där sen. Sen när vi går in i del 2, alltså själva gruppuppgiften, så kommer det lektioner kring det och examinationsuppgiften. Den gråmarkerar jag nu, den kan ni strunta i, den här, den kommer vi nog göra om lite mer, så den skulle vi egentligen dolt. Men den får ligga där så länge. En sak till vill jag ta gå igenom på den här kursintroduktionen, och det är faktiskt förra årets kursutvärdering. Som jag kanske sa, så var det första gången vi körde den här kursen förra året, och det innebär en del saker. Det är en ny kurs, det finns barnsjukdomar, det finns ja, saker. Så vi försöker ju ständigt förbättra oss, och därför är kursutvärderingar det sätt där vi kan få lite feedback. Vad vi kan göra bättre och hur studenterna uppfattar det där. Så kom ihåg det när ni gör kursutvärdering på den här kursen. Fyll gärna i dem. Det viktigaste är nästan de här frågorna där man skriver text, där man kan ge direkt feedback. Men tittar man på sammanfattande omdömet, så ser vi att det är väl lite halvdant eller hyfsat bra, beroende på hur man säger det. Vi har två stycken som tyckte att kursen var ganska, eller mycket bra, men det var samtidigt två som tyckte att den var ganska dålig. Men medtalet ligger på ganska bra. På något sätt så kan man ju tolka det där lite som man vill. Ett sätt kan säga att det är ganska bra. Man vill inte att någon kurs ska, att alla ska tycka att den är mycket bra, för då har den förmodligen varit för lätt. På något sätt så är det väl kan väl vi tycka att det är ett hyfsat bra resultat för en kurs första gång. Men det finns förbättringar att göra. Och nu tänker inte jag gå igenom allt här, utan jag tänkte stanna upp vid några av kommentarerna. Vi fick tyvärr inte så mycket kommentarer. Den här finns som sagt på kurshemsidan under kurs introduction, så kan ni läsa igenom den mer. Här hade man då velat... Man hade gärna velat ha mer övningar riktade mot configuration management-verktyg. Att man ville ha mer praktik. Och kanske dela upp det stora projektet i mindre delar. Det är väl lite det där som också kan bli grejen när man kommer upp på den här nivån. Vi förväntar oss lite mer av er. Ni har pluggat en del. Vi förväntar oss inte att vi ska behöva presentera allting, utan att man faktiskt får ta reda på lite saker själv, och det kan bli en liten clash ibland, det kan vara lite svårt. Det ska inte vara helt omöjligt som sagt, men oftast på den här nivån så brukar man få lite sådana här kommentarer. Dock är det någonting som vi ska ta till oss och fundera lite på. Vi har nog varit lite otydliga i vissa delar, eller var lite otydliga, så det ska vi försöka förbättra såklart. Vi ska se, det kommer igen lite här. Vi gjorde som så att varje grupp fick själv bestämma vilket configuration management-verktyg man ville välja. Det följer ju inte alla då på läppen kanske. Man hade velat ha mer lärmaterial, och inte att vi hade skickat det till dokumentationen istället för att läsa. Och det där får vi väl hitta som sagt någon gyllene vägen på, men samtidigt så måste man ha klart för sig att det är faktiskt lite så det fungerar här, att när man tittar på tekniken så får man nog vara beredd på att ge sig ut och läsa lite dokumentation också. Så kommer det vara när man kommer ut i arbetslivet, då är det inte säkert att de här teknikerna som just nu när vi kör den här kursen är de, utan då måste man ju ha erfarenhet att kunna ta till sig information från teknisk dokumentation och lära sig nya verktyg. Men det är samtidigt någonting som jag sa som vi tar åt oss och funderar lite kring när vi kommer till projektet. Här påpekas det också då att projektet var lite rörigt. Det var så att även i projektet så gick det ut på att göra en ganska minimal men dock en webbapplikation som stödde microservice-arkitekturen, och det var inte alla som var hemma på hur den fungerade, och det är kanske någonting vi ska då titta på hur vi kan förbättra projektet och kanske ha en färdig driftsbar applikation, och att man istället får koncentrera på att driftsätta den, vilket egentligen då är kursens mål.
Man har tyckt att vi valde att ha obligatorisk möten för varje projektgrupp och det är någonting man har tyckt varit bra och det tror jag vi ska fortsätta med för det gör att vi pushar på gruppen och att den inte somnar in eller att man ser att man har gjort någonting varje vecka och får lite checkpoints och lite mjukare deadlines för varje vecka. Ja, man vill att man drar ner på teorier och mer praktiska uppgifter, det har vi diskuterat. Och att kursen då var lite för lös. Och det är ju naturligtvis någonting vi tar åt oss, att vi ska styra upp det lite. Förmodligen handlar det mest kring projektet. Som sagt, det är kursplanen, jag har gått igenom den nu mer och den finns då att läsa här under course introduction för er som vill. Det kan man väl säga också vad det gäller liksom feedback på kurser, det är inte så, kom gärna med det under kursens gång också, vi tycker egentligen bara det är bra. Som sagt, det är ganska nya kurser, det är nya ämnen, jag tror inte att den här kursen, den här typen av kurser går inte på så många universitet, så det är lite ny mark och det finns mycket att förbättra och att tänka på oss och vi blir bara egentligen glada för feedback även under kursens gång. Så var inte rädda för det. Men som sagt, vad ni bör göra nu då är att ta tag i den här första, titta igenom den första föreläsningen, definitions. Det finns lite läsanvisningar i den, det finns lite resurser här också. Kan påpeka det där, learning object, Linux learning objektet för er som behöver fräscha upp det kan vara bra. Titta på lite bash-programmering, titta framför allt, det finns rätt mycket länkar till olika artiklar här. Där ni då kan hitta information. Det bör ni göra den här veckan och så fort som möjligt när vi har förhoppningsvis under dagen eller imorgon så har vi examinationsuppgiften helt färdig och då kan ni ju börja sätta tänderna i den. Men jag tror jag avslutar den här kursintroduktionen här och hoppas att det ska bli en bra och lärorik kurs för er och att ni ska känna er peppade att kör igång med dem. Vi ses och hörs. Ha det bra. Hej!